På postkodlotteriet.se får du just nu 100 kronor för att pröva lyckan på våra nya roliga skraplotter. Vad sägs om att bli upp till 1 000 000 kronor rikare på postkodskrapet? Eller skrapa hem en minikooper på miniskrapet? På postkodlotteriet.se kan du se alla skraplotter som du nu kan roa dig med. Du kan också spela bingo och chatta med mig eller någon av de andra spelvärdarna. Gå in på postkodlotteriet.se nu så får du skrapa lotter och spela bingo.